heter Sune Bolin och jag bodde 20 år i Knivsta. Jag fick kalla mig för Knivsta-Sune. Men på Arendors tid, då var himmelen vid, då var stjärnorna nära att se. Det var glädje och skratt, blev man haffad en natt, var det ingenting särskilt i det. Det var uppåt, det kan jag förkunna, fast man bodde ibland i en tunna. Och man frös och man svalt, men man klarade allt, det var ingenting särskilt i det. Nu är tillvaron hård, som på gata som gård, som på krog som på pilsnercafé. Man får sitta så tyst som ett träd och en byst, kan ni se något särskilt i det? Nej, på Arendotid fick pappa andas, och med grevar och friherrar blandas. Men var man dum i sin trut, ja då åkte man ut, det var ingenting särskilt i det. Ja, det var lustiga år, och med slätkammat hår, nivelleringen gjorde entré. Och så blev det så här, vi är lika som där, jag ser ingenting särskilt i det. Folk betalar sin skatt och är snälla, fast den inte är skvatt originella. Nu är tillvaron platt, som en nedsutten hatt, kan se något särskilt i det. Ja, man lever åt här, på den kropp som man bär, och så ligger man där, 1, 2, 3, och så fraktas man bort i en billig transport. Det är ingenting särskilt i det. Om en fågel eller en vill en drälla, på ens färd var det inte så illa. Men om prästen skran och drar in på en stan, det är ingenting särskilt med det.